Tjena fan, du har köpt en Leif, så nu rullar vi musiken. Fan, hej Leonsson här, och jag är här idag, än idag, för att visa min nya ride, ride nummer 2. Ni vet, när man köper sig en frän bil, då måste man också köpa sig en ready daily. Och vad kan vara bättre än en gammal, hederlig, god 740? Så, ja, ni som gillar Volvo på kanalen, vilket är ganska många, nu får ni fan vara nöjd. För jag har köpt med en god jävel, Leif. Tänkte visa en lite här idag, fast inte lite att visa. Det är så jävla konstigt, för jag köpte den här bilen för nu, ja, det är lite över en vecka sedan. Och jag har inte visat det än. Jag har lagt upp på Instagram och grejer en gång, typ igår. Men i alla fall. Finns ingen centrallås på den, för den 86. Det ligger massa skräp och skit i den, för som sagt, det är min daily. Jag använder ju faktiskt skiten. Det är sport, överdragsklädsel överallt. Ja, i hela bilen. Den är ganska fin bak, men här den åkte upp lite, så jag måste dra igen den här lite dåligt. Men för er som inte vet vad det här är sport är, så fanns det för att köpa, och då är det mycket mer bolster här på sidorna, så det är lite som en blandning mellan en vanlig skjufstol och en sportstol. Jävligt nice faktiskt. Så har vi inredningen här. Händer inte så mycket. Jag har köpt 2 mugghållare på Biltema. Min vape sitter skitbra i den här. Det är världens bästa vapehållare också från Biltema. Och sen den här mobilhållaren från NetOnNet. Så jag har en schysst Alpine stereo med original soundet här i då. Skramlar, låter gött. Är så jävla diskant så det funkar bara till typ Eddie Medusa, men det är gött. Kan starta den här så ni får höra hur den går. Men ni har inte sett det bästa än. Jajamän, det är en god fugg. Och nu har jag typ, han är ganska kall nu, så han går lite ojämnt. Men jag ska inte ljuga, för han går ganska ojämnt hela tiden. Eller nu lät det faktiskt inte så illa. För det som sitter under huven på den här bad boyn, det är en gammal hederlig B230A. Gott. Nej, men om vi ska sluta skämta så här mycket, det är en helt vanlig B230A, så det är förgasare, originalgasare och hela köret. Jag tyckte det var ganska spännande att köpa en gasare, eftersom jag aldrig haft en förgasarbil. Och om man kan göra spännande grejer med någon Weber och sånt där, så går det gött. Så det var lite tanken, det var därför jag köpte en gasare. Men just nu så har jag absolut noll planer för den här, bara att köra, eftersom jag vill. Jag har lite små grejer som jag ska fixa med Evon, och det kommer videos om det snart. Och sen så är det ju ny lack och sånt där, och grejerna kostar ju pengar, och det är någonting som jag personligen inte har. Så jag behövde en bra bil att köra som daily, och jag köpte den billigaste 7 som jag kunde hitta. Den är obesiktad nu. Men eftersom den varit avställd så länge innan förra besiktningen gick ut, så får jag köra 3 veckor sedan efter jag köpte den. Så jag får köra typ 1,5-2 veckor till ungefär. Sen ska den på bäst. Men den är helt original och allting funkar bra förutom tutan. Och ja, här har vi bakluckan. Här har vi lite grejer. Det händer inte så mycket här. Alltså, bilfan är helt jävla original. Alltså det, ja, den är gubbhög. Han har öppen diff. Han hade någon gång typ 111 hästar från fabrik. Men sen, ja, som ni kanske vet, så de har en tendens att kuta iväg. Så jag kan säga så här, det går inte överdrivet jävla hårt. Men däremot så har jag hört rykten om att den går brett som fan. Så det kan ni se här på sidan.
Ja, gå fan rätt gött ändå. För att vara en standard. Och det är fult att jag inte har varit och filmat något av det här. Men kryckan funkar ju på den här. Och han går så in åt helvete brett när det regnar. Det är helt jävla galet. Jag trodde inte att man skulle kunna hänga brett med en helt original life med öppen diff och grejer och fugge. För jag tänkte att det även när jag ser vad slö. Han kommer ju bara en hjula. Men alltså stämplar man ur lite på tvåan tills han släpper på en rondell. Och så håller man bara stumt och rattar lite. Alltså det går brett något så mycket överjävligt. Så det måste vi också få lite mer film på tycker jag. Varför köpte jag då just en Volvo 740? Jo, för att den är billig som fan. Reservdelar är billigt. Han drar lite mycket sås, men annars är det rätt schysst. Och ja, jag var egentligen inte sugen på en 740, men den har ju typ en uns lite rost där i djurhuset och sådär. Men annars så, det är fan en av de fräschaste, minst rostiga 740 jag har sett. Med tanke på att det är en 86, så den här var ju aldrig helgalvad. Och han är ju såklart skattebefriad då, extra billigt. Det är så jag gillar det. Det är så jag rullar va, om ni förstår. Skatt, att betala skatt, det är förbannat osexigt. Det är något jag har fått lära mig här i livet. Annars så, vad fanns det inte så mycket att visa. Men ja, jag har lite planer för den här bad boyn. Men ja, det är inga så här stora grejer just nu. Jag vill bara ha på lite extra ljus. Och sen fundera på plastidipparen i vinterkammo. För jag typ alltid vill ha en bil i vinterkammo. Och då är det ändå schysst, för då kan jag ta bort det sen. För jag vill ju inte epa ner den här skiten till max liksom. Jag vill ju ändå att det ska vara en fräsch, god, vanlig Leif liksom. Fräscha till den lite grann, inte göra överdrivet mycket. Jag ska inte kapa fjärarna, jag ska inte bötta. Han går så jävla brett som det är ändå så. Jag menar, det finns liksom inget som behöver göras. Det är en perfekt bil, det blir inte mycket bättre än så här gåsen. Så, ja fan. Det var väl ungefär allt jag ville hade att säga här. Jag ska iväg och jobba nu, så jag gör den här videon jättesnabbt innan jag ska fara. Så jag ska bort en vecka, så det kommer ingen video på en liten stund här. Jag skulle bara vilja tacka alla som har kommit in nu på senaste och prenumererat sedan min förra video. Det är jävligt kul att se så mycket trafik på kanalen så. Hej alla nya! Jag... Tycker ni Leifen är god, så får ni gärna lämna en liten sån här då. Jag glömmer nästan säga det i alla videos, men min Twitter, Instagram, Facebook och Twitch finns här nere. Om ni skulle vilja lust att följa dem. Följer man mig på typ Instagram, då ser man ja, bilar och grejer och saker som jag gör. Ibland lite snabbare än när det kommer upp en video, så det kan ju vara kul. Annars så var det här allt för mig här idag. Nu får jag tacka för Leifen och jag. Nej, men nej, vi får höra sig nästa video helt enkelt. Det blir nog bra och ja, jag hoppas alla Volvo-intresserade på kanalen känner sig nöjda här inne nu. För ja, nej, fan, det var fan ett riktigt schysst köp. Och för er som undrar så kan jag säga att den kostade strax under 4000 och han funkar felfritt. Det är det, det är Leif som ger. Utan Leifen stannar Sverige, det är det jag säger boys. Det blir inte mycket bättre än sådär. Annat så, ja, fan, ha det bra. Vi ses i nästa video. Hej då.